aldrig sagt att du... Jag hade aldrig en sån här planer på att knulla med dig, förstår du? Det var, jag var inte, fanns inte ens intresse, liksom. Ja, ah, okej. Okay. Fast det fanns det uppenbarligen. Det fanns det uppenbarligen eftersom det inte blev av. Ja, ja, men vad fan? Nej, men nej. Fast vet du vad? Jag tycker inte det var schysst sagt. Det är sagt, uppenbarligen fanns det intresse. Sen att det blev som det blev, det är en sak. Men uppenbarligen fanns det intresse från båda håll, för annars hade det inte hänt. Nej, vad menar du? Jag har knullat massa tjejer i mitt liv som inte haft intresse för, eller va? Det låter ju väldigt osmakligt. Det låter ju jättefel, hjärtat. Va? Varför det? Fast varför skulle du knulla någon om du har intresse av? Det behöver inte att knulla, lyssna på mig. Ja, men då har du väl intresse av att knulla med en person. Precis. Alltså, så här, eller knulla då? Ja, men precis. När du är här och säger så här, jag vill inte ens knulla dig. Vet du vad, det är fett vidrigt, så säger man inte. För ni gjorde det, alltså ville du. Punkt. Ja, okej. Okay, visst. Är du med? Ja, men jag är irriterad. Jo, fast man säger man annat. Man säger inte bara för man är irriterad. Så du får jättegärna be om ursäkt till jag och sen kan jag bara börja nästa. Jag bad om ursäkt. Gjorde jag inte det? Jag sa förlåt om jag sa ett elakt svar. Jag står här, inte där. Förlåt, jag ber om ursäkt. Inför en hel grupp med människor är så jävla fult att stå och alltså, snacka om en tjej på det sättet som står bredvid honom. Och sen ska han be om ursäkt till mig. Då har jag, ja, be om ursäkt. Vet du vad, det är inte mig du ska be om ursäkt till. Be om ursäkt till Erika, för det händer nu jävligt elakt mot just nu. Jag känner att Arvid verkligen borde tänkt igenom det han hade sagt eller sa, för att det var superkorkat. Nej, men jag känner bara att han gjorde bort sig totalt och det är bara pinsamt beteende. Han ändå var igen 25 år. Man kan ändå låta liksom så här, hjärnan gå lite före sin käft, tycker jag. Han gjorde bort sig, han sköt sig själv i foten där.